Åh, det är så många intryck jag har från Botswana som är. Men om vi tar Social Inclusion 2.0, så det starkaste intrycket var när vi åkte dit. Och det var vid påsktid. Vi var där nere då. Vi åkte ut till skolan där i Kachikau och lämnade över ett par påskägg med godis och några häxor i och så. Och den glädjen som vi fick till oss där med de här presenterna som fick där, ja, den var obeskrivlig alltså. Det var så rörande så att tårarna rann nästan när vi var där. Det var ett sånt där ögonblick man aldrig kommer att glömma. Helt otroligt. Projektet Social Inclusion, eller social inkludering, handlar om barn och ungas rätt till en meningsfull fritid. Och det handlar framförallt om barn med funktionsnedsättning och deras rättigheter. Och att bli inkluderade i samhället och få det som alla andra barn har genom delaktighet och meningsfullhet. Och det här projektet har varit ett treårigt projekt och nu är det avslutat och nu vill vi sprida resultaten till er i Vänersborgs kommun för att fortsätta utvecklingsarbetet. Och det här är startskottet för det arbetet som vi ska göra tillsammans. Så välkommen till den här utställningen och titta på de jättefina bilderna. Att möta dessa elever på skolan var helt fantastiskt. Och se hur teamet från Vänersborg jobbar med dem. Och grymt imponerad av David Myrvold som var med och målade med kidsna. Det var rätt så livat inne i klassrummen. Men när David satte igång med färg och dukar och grejer så blev det totalt knäpptyst. Och de hade grym skaparglädje. Sen är ju som fotograf är ju ljuset där nere är ju stenhårt mitt på dagen när man fotar ute. Nu var vi väldigt mycket inne i klassrummen och jobbade med eleverna. Det var ju två klasser som vi jobbade med och det var häftigt. Ja, attraktiv och hållbar i alla delar hela livet, det är ju våran vision och det är en fantastisk vision. Men för att vi ska kunna leva upp till den visionen och jobba emot den så kan vi ju inte bara utgå ifrån oss själva. Utan vi måste också se till andra bitar. Då tror jag att våra internationella projekt är fantastiska för att få annan input. Hur är det i andra länder? Hur är det i andra kulturer? Hur jobbar man där? Och det är jag helt övertygad om att det berikar oss som kommun och utvecklar oss som kommun jättemycket. Så de är jättebra, våra internationella projekt. Det här har verkligen fått ringa på vattnet och vi har stärkt vår interna samarbete. Jag ser också att vi har många mötesforum och bra strukturer som vi kan använda än mer för att jobba tillsammans med de här frågorna och sätta social inkludering ordentligt på kartan och göra skillnad för de målgrupper som behöver inkluderas än mer i vårt samhälle. Vänersborgs kultur- och fritidsverksamheter har som grundbult att alla ska vara välkomna och alla ska få vara med. Så det här är en ytterst viktig fråga för oss. Vi har alltid den längst fram i vårt medvetande, att alla barn ska känna sig välkomna till oss. Det är så jätteviktigt. Vi kan inte göra åtskillnad på människor eller grupper, utan alla ska med oavsett om man är funktionshindrad, gammal eller ja, och hur man nu är som människa. Så ska man ha en plats i samhället.